älsklingar och välkomna till matbutiken. För idag så tänkte jag göra en video som heter Va? Är det veganskt? Jag tänkte helt enkelt visa er lite mat som är veganskt, men som man kanske vid första anblicken inte tror är veganskt, så häng med! Okej. Första stoppet, kakorna. Och det finns så mycket kakor som är veganska, så att jag kommer inte visa alla som är veganska, utan jag bara visar er lite smakprov helt enkelt. Då kör vi! Annas pepparkakor är veganska. Mmm, hallonkransar från Gille. Kanske mina favoritkakor, drömmar. De här har jag velat smaka så länge. Det är Friggs majskakor med choklad och havssalt. Singoalla är vegansk. Jag vet inte ifall alla olika sorter är veganska faktiskt, men jag vet att original är det. Och den här, jordgubb och rabarber. Oreos är veganska. Den, mini, jättemånga olika smaker är vegan. Och de här visade jag ju i den här videon när jag och Anders var och storhandlade. Det är Marabou, alltså inte alla Marabou-kakor, utan just de här som är mörk choklad veganska. Uff, chocolate chip cookies. Yes baby. Delicatobollar. Den här, Icas veganska punchrullar. Här kommer vi till grönsaksavdelningen. Grönsaker är veganska. Men jag tänkte att vi ska gå bort och kolla på såser, för det kan vara lite knepigt att hitta såser som är veganska. Hummus är en av mina favoritsåser. Och jag var en person som aldrig trodde att jag skulle tycka om hummus. Men det är jättegott, trots att det är gjort av kikärtor. Så det finns lite olika smaker. Sån här paprikadöra, också jättegod och vegansk. Tacosalsa. Mangosalsa. Guacamole är ju vegansk. Tacosås. Lemon chutney. Den här sweet and sour såsen från Santa Maria är vegansk. Tahini. Den här. Här är en vegansk nyhet, nämligen Icas mjölkfria potatisgratäng. Här har vi ett veganskt smör till mackan. Anders sa precis, typ allt är ju veganskt. Ja, men alltså det är jättemycket som är veganskt. Alltså såhär taco-grejer typ. De flesta taco-bröden, taco-krydda oftast. Alla de här taco-salsa och sånt där. Smält ost är ju inte veganskt, men annars är det... Nej, bebe blev ledsen. Det finns mycket som är veganskt helt enkelt. Den här visste du inte va? Nej, vadå? Varför är den vegansk? Varför? För att den inte innehåller ägg eller mejeriprodukter eller kött. Ah, okej, då är jag med. Så det här är ett pizzakit från Pop Bakery. Smördeg känns inte veganskt. Men du, det här är ju så lurigt. För att nästan all smördeg är ju vegansk. Men varför heter den smör för då? De är nämligen oftast inte gjorda på riktigt smör, utan gjorda på margarin som är vegetabiliskt. Jaha. Så den där är vegansk. Jag vet att Pops pajdeg och smördeg är vegansk. Pop har till och med en sån här veganmärkning. Aha, nej. På baksidan av deras smördeg. När det kommer till färdiga soppor så finns det jättemycket veganska alternativ. Kolla på det här. Här är bara några som jag hittade. Fransk gryta från Spoons, asiatisk currygryta, tomat och grillad paprika, mustig soppa. Här har vi en morotsoppa. Spoons afrikanska sötpotatissoppa med jordnötter och linser. Här är en pumpasoppa. Här är en rostad sötpotatissoppa. Och från Spoons en butternutsoppa. Yeah! För er som gillar majonnäs kan jag berätta att det finns sån här äggfri majonnäs. Här. Hojken. Den. Vad mer vill ni veta? Ska vi gå bort till frysdisken kanske? Det här är faktiskt veganskt. Men chokladpudding, sån här pulver, blandar man ju vanligtvis med vanlig mjölk. Och tydligen funkar det inte att blanda det här pulvret med havredryck. Det funkar ibland för vissa som gör det med sojadryck, jag har inte testat det själv. Men sojadryck, men då ska man tydligen ta mycket, mycket mindre vätska än vad det står här på receptet. Så att det är tydligen lite knepigt, men själva pulvret är veganskt. Ja. Ja, den är det. Vilken är det? Visa för kameran. Jo, men det är den här godaste där chokladsåsen av alla. Det är glass. Fy fan, jag älskar den här när jag var liten. Vi tror att den är vegansk. Och jag vill bara säga som en liten parentes här i videon att jag kan missta mig på vissa produkter. Dels för att de ändrar innehållet hela tiden och för att jag kan komma ihåg fel och sånt där. För nu har inte jag dubbelkollat på varje produkt som jag visat idag. Nu tänkte jag visa er lite mat från frysdisken som är vegansk. Och det första som jag ser här är... Den här faktiskt inte smakar själv. Den heter, eller har jag smakat den? Jag blir osäker. Coconut bean curry. Den här. Här ska ni få se en grej som ni kanske inte visste var veganskt. Det här. Icas smulpaj. Jajamän.
de här älskar jag, men jag får ont i magen utav dem. Jag vet inte varför. Icas vegetariska dumplings, de är veganska och jätte, jättegoda. Jag älskar den här såsen som är med. Men min mage svullnar upp utav de här. Jag vet inte vad det beror på. Mycket goda. De här frysta kanelbullarna från Findus är veganska. Jag vet inte, Icas kanelbullar kanske också är veganska, men just de där vet jag, de vet jag inte. Många chips är veganska. Ibland så kan de innehålla skummjölkspulver och typ ifall det är chips med parmesansmak eller med sour cream smak och sånt där, så kan de ibland innehålla sånt som inte är veganskt helt enkelt. Mina favoritchips, det är de här, för att jag tycker att allting i livet, nej det är inte de här. Jo, det är de här. Jag tycker att allting i världen egentligen smakar för mycket salt. Jag är jätte så här saltkänslig. Jag har berättat det tidigare att när jag är på McDonald's så sitter jag och torkar av pommes fritesen. De här lätt saltade chipsen, de är perfekt. De här, big recommend på de här. Små, vad står det? Cool hallonskalle. De är svingoda. Såna gillar jag tror jag ska ta en sån nu. Yeah! Andra godisar som är veganska är till exempel djungelvrål, tutti frutti och såna här små nötkräm. Nu hittar jag inte dem just nu, men du vet såna här små nötkräm eller de här stora bitarna med nötkräm, de är också veganska. Vegan. Det får räcka så där. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ifall ni gillade den får ni jättegärna trycka tummen upp, för i så fall så kan jag göra fler såna här. Puss, vi ses i veckan. Hejdå! Hallå!